Ja, mitt namn är Alexander Mina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Idag är det dags för en ny upplugg av Shurdas DJ-skola. Men innan vi kör Shurdas DJ-skola så vill jag bara berätta att vinnaren av Pioneers DJ-tävling som vi hade på den här kanalen har utsetts. Jag vill inte berätta vem det är än, för att vi håller på att plocka fram ett sätt, ett lite roligare sätt än att bara säga vem det är och skicka ut det, så att vi kommer knacka på personens dörr. Men tävlingen är avslutad, vinnaren är utsedd. Nästa vecka kommer det komma en video där vi förhoppningsvis kommer på något roligare sätt och ge vinnaren priset. Idag har jag haft häcken full. Jag har varit och, många vet inte det, men ibland så gör jag filmjobb för företag. Idag har jag filmat massa modeller behind the scenes när de har plåtats, och jag är helt slut om jag ska vara ärlig mot er. Men jag lovade mig själv att leverera en DJ-skola till er den här veckan, för ni är mina fucking shurdas. Och jag hinner inte göra det imorgon, för imorgon fredag spelar jag i Enköping, på lördag spelar jag i Malmö. Så jag har ju lite av häcken full, så jag tänkte jag löser det idag och bränner igenom det innan jag går och lägger mig. Prenumerera på kanalen om ni inte har, kolla ny merch som är släppt, finns länket i beskrivningen, och så ska jag sluta babbla och så kör vi rakt in i en ny upplaga utav Shurdas DJ-skola. Let's go! Right, så vi ska köra lite DJ-skola. Okej, jag har DJ-utrustning, jag har högtalare, min Supreme-väska är här, jag känner mig snygg. Jag saknar en elev. Vi hämtar Valle. 1, 2... Ah, tja, man! Hej, bror! Du var inte rädd, men jag är rädd. Ja, det är många som har frågat om det här, så äntligen är det dags. Valle, Shurdas DJ-skola. Och idag, min kära vän, börja med att fråga så här. Du har ändå varit med mig på lite spelningar genom åren. Ja. Skulle du våga vilja påstå att du är en bra diskjockey? Jag skulle fan kunna göra det. Alltså, du har ju faktiskt hoppat in i båset lite här och var. Det har jag gjort, och de som inte tror mig, fråga Tarsan. Och vad vi ska göra idag, idag ska vi lära, först ska jag lära dig lite av en fubbling. För att allting behöver inte alltid vara överavancerat. Okay. Sen ska jag försöka lära dig scratcha, jag vet inte hur många det här med som vi lär sig. Scratcha är väl det, ja. Och sen avslutar vi med att vi blindfoldar mig, och så ska jag försöka DJ blind. Yes. Alltså, jag ska inte se Jack. Men vad vi har på vänster låt, det är en låt med Tungvagn och Rabban, Mina fucking boys, som heter All for Love, som de släppte idag, nu fredag. Det finns länken i beskrivningen. Gå in och pumpa den på Spotify, lägg ner era spellister. Den är skitfet. Och vi ska ta den låten. Och sen i slutet av det droppet så ska vi bara direkt byta till en annan låt som precis är på väg att droppa. Och det är för att när det här droppet är slut, det är ganska kort dropp, och då ska vi ta upp tempot ännu mer. Det är det som är syftet. Så att, för att demonstrera en gång bara, om vi trycker play. Den här låten är så jävla fint. Ja, jag vet, den är så jävla fint. Det får gärna asnajt. Och nu kommer ju droppet. Och här har man tid att hänga med sina kompisar, lalala, dricka lite drinkar. Okay. Right, och nu är droppet slut, och då är man, bara beredd på nästa. 1, 2, 3, 4. Det är ett väldigt effektivt sätt att bara ta festen, eller klubben, eller arenan, eller vart fakta är någonstans. Till nästa. Till nästa nivå, det är det handlar om. Okay. Så, på den här låten, Tunga Vagn och Rövan, All for Love, skitfet. På den här har vi Boom Boom Tam Tam, Matt J och Diplo Remix. Boom Boom Tam Tam. Och jag har cuat den precis i droppet, det låter så här. Det låter så här. Det här är så jävla fet. Så två jävligt feta låtar, och de går i ganska olika BPM. Det skiljer 7 BPM mellan dem. Så de går i olika hastighet, så det är svårt att beatmatcha dem. Om man inte sänker eller höjer BPM:et och fuckar låten lite. Så är vi precis bra, eller? Eller slattar lite. Och vill ha sin precis tillbaka. Okej, känner du att du fattar vad du ska göra? Ja, alltså grejen är så här. Jag ska bara summera. Du trycker play där. Du låter droppet komma, du har kul, du vevar. Jag har fattat det här, brorsan. Och när så fort droppet är slut, då bara bam. Okej. Det här är en enkel, förmodligen den enklaste övergången man kan göra. Alltså det jag tänker är jävligt viktigt är att, man ska ha. Jag har ju de här movesen jävligt bra. Det har du ju alltså. Det är helt sjukt. Ja, jag vet. Jag har sett dem. Alltså, ska vi demonstrera dem? Exakt, de är tunga. Det är viktigt, det är mycket viktigt. Det är halva grejen, ja. Enligt mig. Okay? Det är lite som när du är cyklist. Exakt. Om du inte har de schysstaste kläderna, då är det skit. Du kan inte cykla snabbt och gå. Nej. Okej, så vi trycker play. Varsågod. Du lägger väldigt Allan, så varsågod. Du lägger lite Allan. Cause if tomorrow brings something
Yes, everybody. Valentino Dalvini säger yes. Okej. Okay. Du har riktigt så här Viking rave moves. Jag ska lägga en video här. Det är Mikael Wagner som har lärt mig. Okej, okay. Yes. Ja, det var bra. Det var bra, du sa att du först försökte. Det var inte så svårt, det var en enkel grej att göra. Det var det faktiskt. Så hade du inte klarat det, då hade jag skickat det härifrån. Nu ska vi step it up a notch. Man måste liksom leva sig in i rollen. Och för er som vill ha den första låten, Tunga Vagga Rabban, All For Love, den är skitfet. Alltså. Riktigt fet. Fan vad fet den var. Ja. Första gången jag hörde. Vi ska ta Bad and Bougie acapellan. Okej. Okay. Som är där. Och sen ska vi ta Kentucky. Jag gjorde det här med Cactus. Men då lärde jag honom att göra en live mashup. Nu ska vi scratcha skiten ur den. Jag tror att jag kan scratcha. Det är väldigt mycket känsla. Okej, så på den här, så jag sätter dem i samma BPM. På den här sidan så har vi acapellan, alltså bara rappen, till Bad and Bougie med Migos och Lil Uzi. Och på den här sidan så har vi instrumentalen, alltså bara beatet till Can't Touch This med MC Hammer. Gammal klassiker. Exakt. Och vad vi ska göra är att jag ska spola fram acapellan lite. Det här är ganska svårt att spela mot det. Så vad vi ska göra först och främst, det är att göra live mashup igen. Som jag och Cactus gjorde. Och då trycker du play här först på acapellan. Jag har cuat den på ett ställe så du ska scratcha in den. Jaha, vad du säger. Så det vad du gör då är att du håller på den här tallriken. Okay. Då trycker du play med hela fingret. Okej. Okay. Så om du släpper den då. Då tycker du processen igång. Exakt. Och så gör det. Så att du scratchar in den här. Så jag ska räkna in den. 1, 2, 3, tryck. Men först måste du få in den. 1, 2, 3. Och sen när du har fått in det, då ska vi lägga en scratch i beatet. Okay, men tror så det här är del 1. Tror du sätter det här? Varsågod och testa. Kom ihåg att du ser det här röda strecket här. Ah. Det visar vart du ska släppa den. Aha, okay. Så kommer han inte att dra bak den till där du drar över. Ja, exakt. Man kan inte dra och släppa den framåt. Man släpper den bakifrån. Så okay. Det blir... Det som händer här, för det är det man ska förstå. Det är att jag har pausat låten på ett ställe. Där, ser du den här? Ah, jag har pausat låten på ett ställe där det är nice att scratcha. Så det första du gör, du trycker play. Sen du hittar ju den liksom. Ja, man måste hitta känslan. Jaha, du lyssnar ju, okej. Där låter det. Det är det här, det är det du vill ha. Så. 1, 2, 3. Jag tror jag har det. All right, kör. Scratching a bass, men du blöjade. Måste man folk underskatta att de är mina, förstår du? Tänk så här. Det är skitsvårt att scratcha. Efter, jag har många års träning alltså. Ja. Efter den röda, ja. Där är den. Ja, det är efter den röda. Okej, vad vi ska göra nu är att vi ska ta det här till nästa nivå. Bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage. We Okej. Vad är det här vad jag gör här? Alltså,
alltså. Jag tappar det. Självförtroendet. Lycka till om man kommer över. Cry me a river, give you a tissue. My best, bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and 100 rounds too. My bitch is bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and 100 rounds too. All set. Can you scratch it up? Det här är det. Du nailar i alla fall det här första där. Du måste bara öva på din taktkänsla med scratchen. Men jag tror vi gick lite för överkurs. Men du övade ändå bra. Alltså, det kändes bra. Alltså, det var bättre än sämst. Okej, fett sabo. Vänta. I mean your river give you a tissue. My bitch is bad and bullshit bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and 100 rounds too. My bitch is bad and bullshit bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and 100 rounds too. All set. Jag älskar dina dead dance moves när du bara... Vet du vad jag ska göra nu? Okay. Jag ska göra det här nu. Ja. Men jag ska klara att göra det utan att kolla. Jag har en bild för Kasai. Shout out till Kasai. Felix Grande, min brors, skön restaurang. All right. I betalt samarbete. Jag ska göra det här som du precis gjorde. Fast jag ska göra det utan att titta. Ja. Så bind för mina ögon. Så. Jag måste göra så att jag kan kolla under heller. Nej, exakt. Det kan du inte på de här. Nej, nu ser jag inte Jack. Nej. Spelar vi in kameran, eller? Vad sa du? Kan du kolla om vi spelar in kameran? Det gör vi. Okej, jag ser ingenting. Du måste... Varför gjorde vi inte det här framför din båsen? Som är det här där. Okay, jag måste hitta dit. Stort samt. Okej, här är tv. Okej. Här har vi spelar rätt, spelar två. Spelar rätt? Spelar två. Okej, hela sättet ska jag göra. Det du precis gjorde för scratcha, playa och sen scratcha. Okay. Utan att titta. Ja, vill ha lite Red Bull innan? Ja, tack. Känna vart alla knappar är, så jag vet att det är någonstans. My bitch is bad and bullshit bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. We got thudders and 100 rounds too. My bitch is bad and bullshit bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. We got thudders and 100 rounds too. All set. Ut i krig som samurai. All right, mina kära damer, herrar, kördas, kördinor och vanle. Där kommer vi avrunda dagens video. Tack så fan. Välkommen åter.
Jag hoppas ni tyckte det var kul, jag hoppas ni tyckte det var intressant. Jag hoppas att ni lärde er någonting också. Tack för all kärlek, tack för all support. Glöm inte att följa Valle på Instagram, @valentinodomina. Jag följer tillbaka de 100 första, yes. 100 första från den här videon postas, han följer 100 tillbaka. Påstås. Jag lovar. Bevis finns på hans story också. Och jag finns på Instagram, @AnnesDondomina. Dondomina på Snapchat. AnnesDondomina på Twitch om ni vill se mig spela Fortnite. Och glöm inte att koppa merch i beskrivningen. Ni får gör en shoutout till alla som tar en selfie med min merch på sig på min story och taggar dem. Så tack för all kärlek, tack för all support. Prenumerera på kanalen om du inte har. Och vi ses. Och vi ses. Och vi ses. Och vi ses. När vi ses. Motherfucker. Hey, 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 hey.